När vi är ute i skog och mark så är det ju ofta så att vädret inte alltid är med oss. Det kan ju vara soligt och fint som det är idag, men det kan snabbt slå om och bli regnigt, blåsigt och snöigt. I de fallen så har jag lärt mig att ha med mig något enklare väderskydd. Och i mitt fall så har jag valt att ha med mig en fjällduken. Och fjällduken är en norsk produkt från ett företag som heter Järven. Som tillverkar olika modeller av de här fjälldukarna. Men jag har valt en fjällduk original. Som är simplast möjliga kan man säga. Det är en stor fyrkant som man har satt dragkedjor i alla, på alla sidor förutom en. Och ni kan tänka er att ni har en stor tarp och sen så viker ni ihop den tarpen på mitten. Och då blir det ju en fyrkant. Och det är precis vad det här är. Och fyrkanten är väl en 140 gånger 140. Och väger cirka 400 gram någonstans där. Den fjällduken jag har är i ett fjällkamouflage. Det ska alltså simulera att det är någon typ av sten med lavar på så här. Men de tillverkar de här fjälldukarna i olika utföranden eller olika kamouflage. Och jag valde den här för att den är lite allsidig då. Den kan ju vara användas i en skogsmiljö som jag är i nu, eller den går ju att använda på fjället också utan att sticka ut för mycket. Om det inte är där man givetvis vill. Det finns ju att man kan ha en orange variant också om man ska synas ordentligt. I mitt fall vill jag ha någonting där jag skulle kunna använda den som ett gömsle också. Därför valde jag det här. Men det kommer med en signalflagga när man köper den här. Så man kan ju faktiskt sätta upp en signalflagga i närheten där man är. Om man nu skulle vilja visualisera vart man är någonstans. Så man kanske behöver hjälp till och med. Med den här original fjällduken så kommer det också med två stycken ärmslut. Och jag ska förklara varför alldeles strax. Den här fjällduken i alla fall då, den har ett reflekterande material på insidan. Och fungerar ju lite grann då som en sån här space blanket eller vad man säger. Den reflekterar tillbaka en viss del av den värme som kommer från kroppen. Och det kan ju vara rätt så behändigt då när man vill söka skydd. Det man ska tänka på dock det är att det här materialet inte, vad ska man säga, det är inte ett material som andas, kan man säga så. Det släpper inte ut värmen och fukten som vissa andra material gör. Så det är slutet och det är ju, kan ju vara ett visst problem emellanåt. Vistas man under lång period inne i den här säcken så blir man varm och det bildas en viss kondens i den. Speciellt om man har hela huvudet inne i den här säcken för att man söker skydd på något sätt. Och utandningsluften innehåller ju fukt och det gör att det blir kondens i den här. Så det får man tänka på. Och man kan ju öppna upp den lite grann och så för att ventilera bort den här kondensen. Bara man är medveten om det så tycker jag att det funkar rätt så bra ändå. Hur brukar jag då använda den här? Jo, simplast möjligt så brukar jag förbereda med att en av sidorna har jag tagit upp dragkedjan på. Och sen så handlar det egentligen bara om att trä den här över huvudet. När man söker skydd eller söker skydd så blir det att man kanske sätter sig någonstans, placerar sig någonstans och sen så oftast kanske jag sätter mig på ryggsäcken. Och då blir det bra, om jag bara drar den här över huvudet nu så skulle jag kunna sitta på ryggsäcken och sen så täcka hela ryggsäcken och mig själv med den här duken. Typ så här då. Så
Så när jag sitter i den här nu så täcker jag definitivt mig själv. Och jag skulle definitivt kunna ha ryggsäcken innanför den här duken. Och det gör ju att det blir ett väldigt bra sätt att kunna skydda sig själv vid en rast exempelvis, eller om det börjar, om vädret slår om fort, om att uppe i fjällvärlden så är det ju ofta så, där händer allting väldigt fort just med vädret. Så det här, då är det väldigt praktiskt att ha en sån här fjällduken med sig. Som ni ser här nu då, så har jag en dragkedja här, så jag kan ju dra till den här om det blåser mycket. Jag kan öppna upp den för att släppa ut lite kondens. Men jag berättade ju också att det följde med på ärmslut. Och det är för att här kan jag öppna upp på ena sidan. Och sen på andra sidan kan jag också öppna upp. Så på något sätt så kan man säga att det här är framsidan då på den här fjällduken. Och då kan jag sträcka ut armarna. Men då blir ju de... Då kan ju de bli blöta om det skulle regna. Men då följer det med då, när man köper det originalet, så följer det med två stycken ärmslut i samma material och samma kamouflage som den övriga säcken. Och det gör då att då skyddas jag ju bättre ifrån väder och vind. Och då kanske om man är jägare och sitter på sitt jaktpass och har den här över sig, så kan man ju ha vapnet redo här, men ändå vara kvar inne i säcken. Jag kanske håller på att laga mat eller någonting, fortfarande vill vara kvar i säcken. Då behöver man ju inte ta av sig hela säcken eller öppna upp den här vägen för att få fram armarna. Utan då kan jag då sticka ut dem så här. Och sen så göra det jag ska. Och sen så kan man stoppa in armarna igen då och dra igen. De här är rätt bra också om man vill ventilera lite grann. Få bort fukt kan det vara bra att öppna. Även som jag har testat lite grann och har det här som ett gömsle. Alltså ett gömsle för att kunna titta, ligga spana på djur och så. Så kan de här här hålen också vara bra. För då kan man krypa in i säcken och så kan man ha en tubkikare som sticker ut här. Och på så sätt då... Alltså att inte jag syns lika mycket då. Och som sagt, om det skulle vara riktigt dåligt väder så kan jag ju krypa in hela jag in i den här fjällduken då. Och så kan jag ju till och med dra igen här om jag skulle vilja. Och så kan jag ju sitta inne i den här fjällduken. Jag kan ha ryggsäcken inne i duken. Och på så sätt då hålla på och pyssla med mina grejer. Jag kan ostört kan jag ju sitta och planera vart jag ska vandra vidare då, med karta och grejer eller via mobiltelefon eller liknande. Jag kan ju byta om faktiskt in under den här. Det har jag gjort tidigare. Att man kan ju ta av sig jackan, man kan byta kanske en tröja eller lägga till ett lager om man nu skulle vilja det om man fryser. Man kan ju ta av sig skorna här under och byta strumpor med mera då. Så jag skulle vilja påstå att för min del i alla fall så är det här ett bra komplement när jag är ute och vandrar. Den tar ju inte jättestor plats. Om jag väl har vikt ihop den här ordentligt så tar den inte speciellt stor plats. Så det går ju faktiskt att ha den på utsidan av säcken om det skulle vara så. Det gör ju ingenting. Så det var lite om fjällduken och varför jag tar med mig den som ett extra skydd. Jag hoppas videon har gett er någonting i alla fall. Tack för att ni tittade. Hej då!